God morgon. Nej men alltså förlåt, men det är så sjukt att jag nu är brunett. Jag gick ju till Styleport och så var jag så här: jag behöver en stor förändring, jag vill bli brunett. Men jag trodde ändå inte jag skulle bli brunett. Men jag blev verkligen det, och du kan ju verkligen säga att jag har gått och blivit en brunett. Det är så sjukt, jag är fortfarande jätte ovan. Alltså det blev ju exakt den färgen jag ville ha enligt min inspo-bild. Men alltså hår gör så mycket, och jag är lite så här. Jag kanske vill vara lite honey blond istället. Nicky, kan inte du komma hit? Nu vet jag inte riktigt om jag kan göra så mycket åt den här hårfärgen, för att jag vill inte slita för mycket på det. Men jag tänker liksom att det här är lite mer det jag ska bli. Jag tror det hade funkat också. Alltså, jättefint. Ja, du kan komma. Tack. Men jag är brunett, det känns kul med en förändring. Det känns också som att det händer någonting mer. Jag känner mig inte lika platt, fast jag är alltid, alltså jag är blond på insidan. Så att en väldigt konstig period just nu där jag inte riktigt vet vad jag tycker om det. Jag vet inte vad jag känner, jag vet ingenting. Jag har ingen aning. Det känns som att de flesta liksom tyckt att det är snyggt. Men sen så har jag ju några liksom i min närhet som är lite så här. Ja, jag vet inte riktigt. Och då blir man så himla så här rådvill. Det handlar om en vanlig sak, men jag är inte van än och jag måste nog ge det lite tid. Men samtidigt är det så här, ska jag hinna bli honey blond till bröllopet vi ska på i slutet på juni? För det är så svårt. Okej, men det är massa roliga grejer som händer. Och jag ska visa er mitt senaste inköp. Alltså det här är det absolut finaste jag någonsin skådat. Har ni sett en så vacker möbel förut? Alltså hur fin är den här? Jag hittade den på Auctionet och den kostade mig 750 kronor. Sen så glömde jag ju titta vilket auktionshus jag vann den i, så den var tydligen typ i Skåne. Så att den kostade lite mer att få hem. Men värt varenda jäkla krona. Vi hade en tanke av att bara använda den här delen som ett överskåp i nya köket. Men nu när jag liksom ser hela möbeln IRL så är jag så här, jag vill använda hela. Jag vet bara inte riktigt hur. Kanske liksom att man använder den här i köket och sätter ändå upp den på väggen, så kan man ha saker här under. Eller så tar jag bara den här delen till köket som ett överskåp och så använder vi den här till kontoret. Jag har ju signat, jag tror bara att jag har visat det på Snap, men jag har ju signat ett kontor som ligger på den absolut bästa adressen i den perfekta storleken, som är så jävla fin. Och vet ni vad? Ni ska faktiskt få följa med idag och kolla på den. Jag har fått nycklar. Jag inväntar bara den här lilla skylten som ska upp, du vet, på dörren. Den skulle ha varit där nu, men det blev lite förseningar. Men här har vi dem. Så nu, gud, men de liksom flyttar sig ett steg ju närmare jag kommer dem. Men så att vi ska till kontoret och fira. Jag ska även träffa inredaren på torsdag. Och då ska vi ha haft det första mötet. Vi har måttat allt, vi har bestämt färg, liksom, grejer och allting. Nu ska hon visa hur det kommer se ut. Och vad för möbler, vad för liksom, stuckatur. Okej, ni får hänga med, jag ska klä på mig. Marinblå klänning, blazer, slingbacks. Min första kontorslook. Så kul! Och nu ska vi också packa då en liten firningslåda. Så vi har med oss lite bubbel. Vi har med oss 3 glas. Det gäller ju att fira alla vinster i livet. Ska vi köpa lite tårta, så 3 skedar. Ready to go? Välkommen in. Välkommen in. Så kul. Här har vi det. Alltså, det är så fint och det ska bara bli finare. Här har vi då Alice och Nickis kontor. Och bara in med någon fin kontorsbyrå och
anslagstavlor och soffor och fåtöljer. Och här är tanken att vi ska bygga som en liten kaffehörna. En kaffebänk och allting. Och sen så har vi ett litet pentry här som räknas inte som pentry, men jag vet inte hur mycket jag ska göra med det. Men det är så fint. Och sen då, välkomna in till mitt kontor. Alltså det här kommer bli så fint. Det är så bra. Alltså nu, hörni, vi ska ju då möta på torsdag om vad vi ska måla. Det ska in med stuckatur. En stor spegel här tänker jag. Och sen så har vi valt liksom lite olika färgskalor. Så det ska bli så spännande att se vad hon har att säga om vad det kommer bli. Men liksom ett stort skrivbord här med så här läderstolar. Det här kommer bli så fint. Alltså jag är så taggad. Nu ska vi skåla i champagne och äta tårta. Nu har jag suttit och jobbat hela dagen faktiskt här. Vi tog en snabb lunch på bröd och salt och sen gick jag tillbaka. Gud, det ekar ju så mycket, det är ju inga möbler. Men jag har ändå känt in och känt av rummet och det känns så otroligt att liksom kunna gå och sätta sig någonstans i stan som inte var fullt av människor. Utan jag kunde vara själv, jag kunde fokusera. Nu ska jag ta mitt pick och pack och dra på Megaformer. Här har vi min lilla outfit jag bytt om till där. Alltså förstår att jag kommer kunna ha träningskläder här så jag slipper liksom hålla på och packa med mig. Så exercera. Så taggad på träning. Nu kör vi. Då har vi varit duktiga och kört ett lite Megaformer. Alltså Stella, som jag typ alltid kör med. Hon är så tuff. Hon tränar så mycket stjärt. Och det är precis det jag vill ha. Alltså jag vill ha upp min stjärt 5 centimeter eller någonting. Alltså alla som har fått barn vet precis vad jag menar. Den är ju liksom platt och obefintlig. Och nu vill jag bara ha en stjärt. Så att jag ska försöka köra Stella då. Eller hennes pass. 2, 3 om jag orkar gånger i veckan. Och hoppas på att det händer någonting. Nu ska vi hem och hämta alla kids. Todd har sin sista karatedag idag. Så att sen är det skolavslutning liksom. För karate. Och så har vi då Tintin som vill lära sig att cykla. Todd lärde sig förra veckan. Så att så kul för honom. Så nu vill Tintin också lära sig att cykla. Så vi ska väl ut och göra det, lite familjegrejer. Det är otroligt väder så jag ska verkligen försöka njuta av det så länge det varar, för det ska ju regna i helgen. Nu har vi hämtat upp 2 av 3. Oj då. Och den här killen, du har ju klippt dig, ska jag visa din frisyr. Kolla här, vilken snygging. Du går barfota hem alltså? Ja. Ibland orkar man bara inte. Så att... You do you, tjejen, eller hur? Nu har vi hämtat samtliga barn. Todd har också klippt sig. Ska visa din nya frilla. Du fick till och med lite rött. Det är en kort promenad, men den tar ungefär en timme. Alla tar från mig. Så möts man av den här. Vad har du gjort? Ja, då skulle du sett den andra killen. Buster. Du kanske ska vila lite. Då har han alltså ramlat rakt. Alltså det sticker ut hela här. Jag sa ju det hänger ju liksom, jag känner ju det när det blinkar. Så hänger. Men Buster, jag tror att du behöver åka in. Ser du hur svullen du... Jo, snälla, kan du göra det? Jag behöver inte åka in för det här, det är inte, det gör ju slump. Det kanske har blivit någon blodsamling och sen vaknar du blind. Nej, så är det. Men alltså du gick in i en vägg, vet du hur dumt det låter? Ja, jag vet att det låter skitdumt. Men det är ju så, min högerfot blir stukad ibland. Ja. Och när det händer så bara stäng kroppen av och vägra bära på det benet. Titta vad som hänt med pappa, Titti. Då... Jag ramlat. Och då föll jag
Och så rakt in i en husvägg. Gjorde skitont. Hur flög du? Men primärt så är det liksom, var det mest Hur pinsamt. flög du? Men det var ingen som såg. Nej. Nu har jag nattat Ted, det tog sin lilla tid. Men vi fick otroligt trevligt kvällsbesök faktiskt. Hanna och Erik ringde och sa det är strålande sol. Kan vi få komma hem till er och grilla? Och jag och Buster tackar aldrig nej till vänner som säger så här: hej, vi kommer hem till er, vi tar hand om er, vi handlar mat, vi grillar. Så att då här har vi kockarna. Och den här tjejen, hon bara hjälper till, hallå? Och nu så ska vi då njuta av en otrolig sallad och gott kött. Kameran. Hörrni, Hanna och Erik har gått hem. Klockan är 11. Och jag håller på att göra min godnattrutin. Jag har ändå hunnit stoppa in allt i disken och kört en till tvättmaskin. Nu ska jag gå och sova för att imorgon hade jag tänkt att gå upp, lämna barnen, gå ut och springa och sen fixa mig för att Bianca gästar podden. Och sen ska jag på ett event och sen ska jag på ett annat event. Så jag är först hemma vid 19. Så då kan det vara skönt att träna innan. Och så har jag förberett då ett litet kit till Bianca. Jag har verkligen fått bort allt smink. Det ser lite fräckigt ut. Jag har förberett ett litet kit som jag tror att Bianca kommer bli glad över när hon får. Så jag har alltså... Jag tar med vår rabbit från Njut och the magic wand. Ska se om hon får någon favorit. Men en grej också som är så jäkla kul med Njut är att det är så många pojkvänner som har hittat till oss. Och det är så jävla kul. Det är så många DMs från killar som skriver så här: vad ska jag köpa till min tjej? Och man bara, de har fattat det. De här killarna har verkligen fattat grejen. De vet vad en tjej blir glad för. Och det är liksom fräscht, det är snyggt, det är sexigt. Så jag tänkte ta med de två till Bianca. Och Hanna kommer få den här lilla hjärtat. Jag tänker liksom när hon ska spice upp en dejt eller så. Det är ju vår secret lover. Den som kommer med fjärrkontroll. Så 3 olika otroliga produkter som jag tror tjejerna kommer bli väldigt glada för. Men nu ska jag gå och lägga mig. Vi ses först på torsdag igen. När vi ska träffa Emma då. Emma Dixon som är min interior designer för kontoret. Så vi ses då. Puss. God morgon gänget. Jag har fixat mig, gjort i ordning barnen och nu ska vi lämna dem på skolan och förskolan och sen har jag ett möte om 1 timme prick som jag hoppas att jag kommer hinna till. Med då Emma. Till vilket möte? Jag har ett möte på mitt nya kontor. Vad ska du pyjamas på dig? Pyjamasparty. På förskolan. Herregud, oj. Okej, nu ska jag bara få det här packet att gå. Precis när vi skulle gå hemifrån så gick Todds bästis och pappa förbi och var så här: jag kan ta Todd till förskolan. Vilket är så nice för att grejen är att Todd börjar 8:10 och den här börjar 8:30. Givetvis att jag kan ändra det, men för mig är det så här att börja dagen efter 8:30 eller liksom 8:20 spelar ingen roll. Och jag vill liksom... Jag kan inte hämta tidigare än 16:30 oftast. Så det var så skönt. Så nu köpte vi oss i alla fall 10 minuter till. Okej kids, är ni redo? Ja! Yay, vem ska gå till förskolan? Ja! Nu är vi på kontoret igen och nu ska vi träffa Emma. Ja. She's coming with coffee. Så nu ska vi se vad vi kommer hitta på. Jag fick sån så här... Nej men ångest när jag var så här, och så jag till Buster, jag bara... Men Buster, jag har ett kontor nu, jag har ett ansvar. Alltså jag måste betala hyra varje månad. Och han bara... Du har 3 anställda, du har en bil. Alltså, han bara, du... Det är ju också dyrare. Ja, och han bara så här, du... Alltså det är inte mer ångest att behöva betala en anställd. Jag bara... Jo, det är sant. Det är ju större än så. Jag vill ju fucka dig. Hur fuckar du mig? Nej men om jag, alltså... Men hur ska jag slutar jobba, du kan inte sparka mig. Alltså liksom, det finns ju liksom... Det är ju space.
Men det är ju lättare än att det här är bara ställa upp på sin uppsida. Alltså, så. Ja, det Det är inte så mycket pengar jag kostar. Ja, det är det ska du ha. Hej, du var en vlogkamera rakt intryckt i ansiktet. Hur mår du? Bra! Oj. Du har alltid... Hej! Ja, så mycket prover. Vi är så Massa taggade. grejer. Kul! Nu ska vi då alltså gå igenom alla prover och så, för vi har ju satt liksom hela färgkombinationen och jag har ju sagt att jag vill liksom att det här kontoret ska liksom, man ska förstå att det är Lojsans kontor, att det ska andas mig och mina företag. Ja. Så att nu ska vi gå igenom allt det och nu jag är som ett barn på julafton. Det här känns så stort. Yes. Kul. Ja, men så det här är liksom the overall scheme för hela kontoret. Och det är uppdelat i lite rum. Här har vi Lojsans rum. Här har vi liksom kök, lounge och ditt kontor också. Ganska så här varma färger, mycket av det här ljusblå. Och saker och ting kommer upp igen i alla olika rum. Så ingenting är bara unikt i ett rum, utan allt är lite återkommande. Så vi liksom helhetskänsla över hela kontoret. Röd tråd. Ja, precis. Så mycket av det här varma, det är valnöt, det är ljusblått. Och så kanske ser ni någon detalj lite i gult också. Wow. Moodboard. Alltså har ni sett? Men det här kommer bli så bra så att jag vet inte hur jag ska ta vägen. Nu vill jag vill att det ska vara klart nu. Nästa vecka. Åh herregud. Så hörni, hemma igen. Spenderat dagen med möte och podd. Och nu ska jag skicka iväg den här lilla vloggen. För den ska nämligen upp nu. Så att jättekul att ni har hängt med den här veckan också. Jag vet inte om jag har sagt det, men jag har även bokat en till frisörtid. Så att nu ska vi in med lite slingor. Alltså, det ser ut i min lins som att det är rött. Det är det inte. Men vi ska in med lite ljusare slingor. Så att det blir lite mer liksom honey blond. Hörni, ha det bra. Vi ses och hörs nästa vecka.